det är så här va, att man kan inte starta med den hastigheten man vill hålla. Man måste starta långsammare och sen öka, för annars så fungerar det fint. Jag är ju fjärde generationen, rakt nedstigande led, och har ju under hela, i stort sett hela mitt liv, arbetat med och levt där nere med fisket. Och att komma ner, bara komma ner och lyssna på havet, att sitta till exempel inne i Ålabund och titta ut, alltså det är något speciellt. Och sen är det ju också trots allt när man åker ut och ska se, är det någon ål i humman? Det är ju spännande, det kan ju vara det. Och förr i tiden kunde det vara väldigt mycket, och det kunde också vara nästan ingenting. Nu är det ju mest det sista.